mina drömbilar så går det säkert till dieselmotorn. Titta, vilken skönhet. 2 fria tag. Så inte på den. Jag får ihop den. Titta, fick man strålar här inne. Det är så nice i den här bilen. Man pengar kan man köpa sån här konstant ny bil. Vissa man ställer upp för de som gamla eller de får få kan det är en sån jäkla snygg bil. Den här har en Aston Martin, det är bara få upp en bil i bil så kör upp en Aston Martin, då är jag med cab-kungen. Så jag ser rumpan på bara. Tid för han kommer lite segt efter. Ja, det var fan. Jag ser en snygg arsle. På C70. Han rullar lite. Ja, det är modellen också. Och C står för convertible. D-motorn är rätt också. Ska vara diesel. Kanske ingenting åka runt med. Här har ni diesel 3. En 5-cylinder dieselmotor på en 63 hästar. Det var gränsfint. Fort kanske får se för mig. Och så ny som man är. Och så då som man är. Här nere har ni en CTS S60 där funkar ner.